Det var så här att han hade skickat och frågat kvällen innan om jag ville ha en bild. Som jag då tackade nej till, för det, jag har sambo så jag vill inte ha någon bild på någon annan liksom. Morgonen efter när jag vaknade så såg jag att han hade skickat en bild i alla fall. Och då blev jag ganska äcklad. För att jag ville ju inte ha någon bild. Så jag skrev till honom att jag kommer skicka den till hans mamma. Vilket jag inte gjorde. Men han ville att jag skulle visa mig för honom. Vilket jag avstod från. Det blev en rättegång också av det här, va? Eller hur? Ja, precis. Jag anmälde ju inte först. Utan jag bara struntade i det och blockade han överallt. Och sen såg jag i en grupp på Facebook att det var flera andra tjejer som hade utsatts för honom. Och jag såg att han hade gjort ganska mycket annat dumt. Så att jag kände att då kan det vara värt att anmäla liksom. Och så jag anmälde och så blev det ju rättegång. Och han blev ju dömd. Ja, hur kändes det att det ändå blev en dom? Det kändes jättebra. Först var jag jättenervös och tänkte att shit, jag bara överdriver. För han skickade liksom bara en bild till mig. Men när jag såg liksom att han hade gjort så mycket dumt mot andra personer så kände jag att jag gjorde någonting bra. Och det var skönt att han blev dömd. Vad tänker du om att såna här bilder skickas på det här sättet? Jag tycker det är jättefel. Ber man inte om det så är det sexuella trakasserier. Och det är inte okej. Ja. Jag tycker bara det är idiotiskt.